vem är du? Daniel. Och vem är du? Nej. Vad ska ni göra ikväll? Fan, supa! Är du taggad eller? Ja, det kan jag ge fan på! Ja. Bailey! Städar ni toaletten? Ja, men det var... Alltså, vadå, ni på partykristning och så började ni städa? Ja, men det var en skitäcklig kille som var här inne och gick på den här. Så jag måste säga en sak. Det är första gången jag är på 100% party. Jag älskar det här. Vad som ni vet. Jag älskar det här. Discobriller! Ja, du ser dem på huvudet. Jag heter Jimmy Kranz. Från? Gislaver. Mitt i Småland. Represent the hood. Varför inte du med och sjunger? Alla sjunger bira, bira, bira. Varför inte du med och sjunger? Jag kan lite låten. Nej, jag kan inte texten. Du ser ju hur kul de andra. Men du har inte lärt dig texten? Nej. Bira, bärs. Bira, bärs. Bira, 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 bira. Det var en tonartshöjning där. Är du med i schlagerfestivalen eller? Kan inte bara visa vad det var den här killen gjorde eftersom det var så... Men vi vet ju inte vad han gjorde. Han hade låst en minut eller två liksom. Nej. Men det var alltså i den toaletten som han gjorde något. Kör bara, kör! Yo, what's up, what's up, what's up, what's up, what's ja, nu fastnar jag. Bira, bärs, bira, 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 bärs. Ja, vi får nöja oss där, det blir inte bättre än så. What the fuck is going on? Här inne har vi några killar som kollar på Eurovision. Kollar ni på Eurovision eller? Vilka är ni? Baywatch. Hasselhoff. Vad snygga, ni matchar varandra. Såg ni inte, vi har brandmän på förra krisen igen. Förlåt? Vi har brandmän på förra krisen, såg ni inte det eller? Här har vi alltså Nadia, Cecilia, Jennifer. Kan du göra en gång utan att skratta? Ska vi ta det igen? Här har vi alltså Nadia, Cecilia, Jennifer. Men, nu skrattar du igen nu. Vad har vi lovat varandra? Nadia, Cecilia, Jennifer. Sluta titta på mig sådär. Nu står jag här med Björn Rosenström. Vad är det som händer nu? Ja, nu väntar vi på att vi ska få klartecken och komma in till en hytt här som ju kör redo för en liten förfest. Tack för du har då. Du vet inte vilka du ska hälsa på nu då? Nej, jag vet inte vilka det är. Så vi körde det på Facebook sådär att på 100% Portus välbesökta Facebook-sida som har till och med mer fans än jag på min sida. Har du planerat någon hit du ska köra i deras hytt? Någon hit i deras hytt? Nej, jag får ta det som det kommer. Men nu tar vi en random hytt här nu då. Har ni städat när ni är förfest? Ja, men vad fan. Glöm inte bort att du är värdelös. Värdelös. Och hela omtyckt för den du är. Ditt jävla syn. Glöm inte bort att du är värdelös. Det är väl inget mer. Stoffe, hur är läget? Det är bra. Ja. Vad gör du? Jag dricker yoghurt. Vad är det för smak? Blåbär. Nu smakar. Ja, jag vill smaka. Det var rätt god. Ja, det var det. Jävligt god. Jag får en till. Fin utsikt då, där. Ja, det är det faktiskt.
vad fin. Shit, shit, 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 vad fin. Vad betyder pin? Alltså det är illa. Pinsamt. Ja, det är fett pinsamt. Vet vilka det vet du är? Vad är du? Jag dricker öl. Kan du inte berätta lite vad du har på dig? Jag har en klänning på mig. Med massa guld på. Många kvadrat? Ja, då har jag 24 kvadrat. Vad är det alltså? Nadia. Cecilia. Jennifer. Ska ni publiksurfa ikväll på dansgolvet? Ja. Och du är Alfred E. Neumann. Alltid. Om jag kanske börjar med dig. Här har vi alltså Jennifer. Vi tittat på mig då. Det kanske är för att du sitter ner. Vi testar när du står upp. Ja. Här har vi alltså Jennifer. Du kanske ska byta namn. Här har vi alltså Agda. Så här, om inte jag visste att hon hette Emma, då skulle jag tro att hon hette Birgitta. För jag verkar som hon har jävligt snygg fitta. Och nu tror jag att det är dags för mig att backa och bara börja tacka. Rappar du egna grejer? Det vet du. Finare motherfucker. Du var knockad i stänken. Kan du rymma på oftast? Oftast är ett svårt ord. Men däremot kan jag ju alltid rimma på bord. Jag är ingen rappare på riktigt. Va? KBK, KBK, KBK! Sebastian! The best on this boat is the friends you make, the friends you have. The best on this boat is the furniture we make. The friends and the furniture. The French we make. The French. You make. You're kissing French? I suppose I do when a girl comes around. If a man would kiss me, I would kiss him back like a mate. Like, if a woman would kiss me, it would be more tongue, less quick, more feeling. Men jag undrar, du pratar svenska? Yeah, ja. Varför pratar du engelska? I'm on a boat. I'm on a motherfucking boat. Eller hur? I'm on a boat, motherfucker, take a look at me. Straight floating on a boat on the deep blue sea. Busting five knot, wind whipping at my coat. You can't stop me, motherfucker, cause I'm on a fuck land, I'm on a boat, motherfucker. Fuck trees, I climb buoys, motherfucker. Motherfucker! Hej, jag är inte bara Stoffe som levererar. Utan jag är mamma också. Och tandläkare. I Afrika dör jättemånga av AIDS varje år. Om du åker på en partykryssning, då minskar de med 60%. Det är därför jag åker på de här. Gör det du också.